Tjena. Idag är jag ute på en liten skogspromenad bara. Jag tänkte jag skulle äta en lunch i skogen. Ett nygammalt recept kan man säga. Ris och curry. Gillar ni det så kolla på detta. Häng med. Så där. För att göra den här maträtt då, va? Då behöver vi ju givetvis självklart behöver vi ju maten. Vi behöver lite kaffe medan vi väntar på att det ska svälla. Och vi behöver köket. Hur jag gjorde den här rätten, det får ni se här nu. Så här gick det till då när jag gjorde det receptet som jag sitter och äter ute i skogen nu. Jag tog en påse. Jag tog en deciliter mått. Jag har vanligt snabbris, 3 minuters ris. Det har varit väldigt svårt att få tag i, men nu för ett tag sedan så fanns det i affärerna igen, så då ta en och en halv ungefär. Det är ungefär en portion. Men den var väldigt svår att få tag i där ett tag. Så tar vi lite salt. Vi tar lite grönsaker. Bara på lite här. Ungefär 30 gram, en halv deciliter. Det är alltid gott att ha lite grönsaker innan man är ute och vandrar. Känns trevligare. Och så tar vi lite färs också. I det här fallet har vi kycklingfärs. Jag har provat med kycklingbitar också. Det blir inte riktigt bra. När man har torkat dem, när man har stekt i skivor eller så här, va, de blir inte riktigt mjuka, men färsen blir riktigt bra. Det kan jag rekommendera, så att jag kommer nog inte torka några bitar någon mer gång. Utan det får vara bra med färs. Då har vi det så. Och sen så. Lite svartpeppar. Och så lite curry. Jag tar nog 12 sådana tryck. Det blir nog bra. Det luktar curry. Och så tar vi 2 matskedar med gräddpulver. Friluftsmat. Den är bra. Den kan jag rekommendera. Och så tar vi lite majsenastärkelse också. Ungefär en tesked. Jag vill inte trilla ur riktigt ibland där. Ja, det luktar curry. Så gick det till när jag gjorde den. Nu tillbaka ut i skogen.
Nu måste vi gå och hämta vatten. Vatten. Ska vi sätta på det här på kok här. Här har vi maten. Ska vi givetvis ha en kopp kaffe medan vi väntar. Så där. Nu kokar vattnet. Ska vi ta och hälla på det i maten här då. Sådär. Jag häller på lite så att det täcker och lite granna mer sådär. Det blir lagom sådär. Tömmer vi ur luften. Lägger vi ner den i den och så lägger vi på locket där. Över den här sidan. Och så tar vi givetvis en god kopp kaffe medan vi väntar. Häller vi bara på lite vatten här. Där tar jag en kopp kaffe medan jag väntar på att maten ska svälla upp där och bli färdig. Det är härligt att vara ute i naturen. Så där, då har det gått ungefär 10 minuter. Fantastiskt ut. Ja, det luktar verkligen curry. Då ska vi smaka det här också. Fantastiskt. Mycket bra. Underbart. Jag kunde man kanske haft lite mera curry. Så att ja, man får prova sig fram lite, men det här passar mig. Den jag gjorde förut, den här med vegetariska sojasticks heter det väl. Och då hade jag sån färdigköpt sås och lite så här, men den här blir så mycket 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 bättre. Det blir bättre när man gör det från grunden själv så här.
Jag ber om ursäkt för att jag har slarvat förut. Men nu är det slut med det. Nu blir det sådana här recept där man gör allting mer från grunden här den efter. Så, gillar ni det här så glöm inte att ge en tumme upp. Och glöm inte att prenumerera, ni som inte är prenumeranter. Så får ni ha det till nästa gång. Hej så länge.